återrapportering från Europeiska rådets möte den 30-31 maj. Jag vill börja med att hälsa statsministern välkommen. Statsministern lämnar informationen från talarstolen på podiet. Efter statsministerns information får en ledamot tillfälle att i ett inlägg om längst 2 minuter ställa kompletterande frågor eller göra kommentarer till informationen. Talmannen kan ge en ledamot, eller i detta fallet ålderspresidenten, ordet för ytterligare en inlägg om längst 1 minut. Statsministern bemöter inläggen ett i taget enligt duellmetoden. Frågor från partiföreträdare och prioriterade talare, det vill säga de 8 första frågeställarna, tas från talarstolarna framför podiet. Övriga ledamöter ställer sina frågor från bänken de sitter i kammaren. Därför måste alla övriga frågeställare logga in med sina kort i bänken för att kunna få ordet. Kontrollera att era kort fungerar innan vi startar, annars får ni komma fram och få ett nytt kort. Statsministerns svar tas från talarstolarna framför podiet. Och ordet går då först till statsminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru ålderspresident, Europeiska rådet träffades i måndags och tisdags den här veckan. Och dagordningen dominerades även den här gången av Rysslands brutala krig mot Ukraina och dess konsekvenser. Hur vi ska sätta press på Ryssland, stödja Ukraina och göra oss själva starkare och oberoende av ryska fossila bränslen. Diskussionen präglades av att olika länder drabbas olika hårt av importstopp av rysk olja. Men trots detta kunde vi nå en överenskommelse om det 6:e sanktionspaketet. I och med det minskas EUs import av rysk olja med 2/3 nu och med 90% vid årsskiftet. Det här kommer minska Putins möjligheter att bedriva sitt brutala och olagliga krig. Fru ålderspresident, Sverige och övriga medlemsstater ska fortsätta att bistå Ukraina. Humanitärt, som vid den givarkonferens som Sverige och Polen stod värda för i början av maj. Men också långsiktigt för den omfattande återuppbyggnad som kommer att behövas efter kriget. Och det här var någonting som vi diskuterade också på mötet. Men för att kunna fortsätta sitt motstånd behöver Ukraina också hjälp här och nu. Och kriget innebär en monumental påfrestning för den ukrainska ekonomin. Och därför är det bra och viktigt att vi kunde enas om ett stöd med upp till 9 miljarder euro för att Ukraina ska kunna möta sina akuta makroekonomiska behov. Fru ålderspresident, Rysslands krig mot Ukraina riskerar att skörda miljontals offer långt bortom Ukrainas gränser. När Ryssland nu förhindrar spannmålsexport från Ukraina så sätts världens livsmedelsförsörjning i gungning. Länder och regioner riskerar akut matbrist. Som vid mötet deltog Afrikanska unionens ordförande Macky Sall över videolänk och redogjorde för läget på den afrikanska kontinenten där man redan märkt av brist på vete och konstgödsel. Här behöver vi agera snabbt för att stötta utsatta regioner och möjliggöra ukrainsk export. Bland annat genom kommissionens förslag om så kallade solidaritetsfiler. Viktigast av allt är att fortsätta agera för att Ryssland slutar att förhindra export från Ukrainas hamnar. Vi ska också avvisa varje påstående om att det är våra sanktioner som orsakar livsmedelsbristen. Det är en falsk berättelse med ryska rötter. Och sanningen är att den ryska statsledningen med president Putin i spetsen är fullt ansvariga för människors lidande i svallvågorna av den ryska invasionen av Ukraina. Fru ålderspresident, vi diskuterade också hur vi ska påskynda vår energiomställning bort från beroendet av rysk olja och gas. Och här handlar det om en kraftig utbyggnad av förnybar energi, vind, vatten och bioenergi ska främjas. Vi behöver också stärka försörjningstryggheten genom att diversifiera energiimporten.
Och det är viktigt att den situation som uppkommit inte får som konsekvens att vi backar i den gröna omställningen, utan tvärtom behöver den skyndas på för klimatet, för vår ekonomi och för vår säkerhet. Och där är ju den FN-konferens som ordnas i Stockholm idag, Stockholm plus 50, ett exempel på hur viktigt det är att Sverige har ledartröjan i de här frågorna. Fru ålderspresident, slutligen diskuterades även EU:s försvars- och säkerhetspolitiska samarbete. Och även här präglas utvecklingen av en allt mer orolig omvärld som ställer högre krav på ett mer kapabelt och motståndskraftigt EU. Detta sagt ska vi slå vakt om våra viktiga samarbeten med partners, särskilt det transatlantiska samarbetet samt det mellan EU och NATO. Och den inriktning som kommissionen presenterade för några veckor sedan ska nu tas vidare på lämpligt sätt. Inga beslut fattades vid mötet. Och vi kommer från regeringens håll säkerställa att utvecklingen sker i beaktande av sund konkurrens och utan snedvridning av marknaden och med sunda statsfinanser som bas. Tack, fru ålderspresident. Tack. Och då går ordet för fråga först till Jan Eriksson för Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman och tack statsministern för återrapporten. Det är bra och nödvändigt att EU fortsätter hålla uppe trycket mot Putin-regimen och positivt att Europeiska rådet antog ännu ett sanktionspaket, det sjätte i raden. Att EUs stats- och regeringschefer lyckades nå en överenskommelse även denna gång trots frågornas komplexa och svåra natur, det är ett tydligt styrkebesked från EU och det visar att man klarar att samlas när det verkligen gäller. Moderaterna välkomnar detta. Det är samtidigt välkommet att Europeiska rådet är tydliga med en vilja att stödja Ukraina i det svåra läget landet befinner sig, och vi behöver vara medvetna om de enorma behov av hjälp som Ukraina kommer att ha med att återuppbygga sitt land. Moderaterna välkomnar att slutsatserna är tydliga om den saken. I slutsatserna nämns ju att EU är beredd att stödja Ukraina med 9 miljarder euro redan i år, men det framgår dock inte om detta avser lån eller bidrag och inte heller hur det ska finansieras. Man hänvisar till kommande förslag från kommissionen. Jag skulle gärna vilja höra statsministerns kommentarer kring hur diskussionerna gick kring detta och vilka medskick som gjordes till kommissionen. I slutsatserna nämns också värdet av att utreda misstänkta krigsbrott som begåtts under kriget i Ukraina. Kan statsministern utveckla lite hur Sverige bidrar i detta viktiga arbete? Fru talman, slutligen några ord om de andra frågor som diskuterades vid mötet. När det gäller krigets dramatiska effekter för den globala livsmedelsförsörjningen så välkomnar vi från moderat sida att Europeiska rådet är tydliga i denna fråga. EU kan inte bara passivt se på när Rysslands blockad av ukrainska hamnar medför att människor i fattiga länder svälter. Slutsatserna på energiområdet berör stora delar av energisektorn. Jag är dock frågande till varför i stort sett alla energiceller berörs i texten utom just kärnkraft. I ett läge med skenande energipriser och möjligt hotande energibrist kommande vinter så kan man helt enkelt inte bortse från kärnkraftens viktiga roll. Så jag vill därför avslutningsvis fråga statsministern hur hon själv stod upp för den svenska ståndpunkten som EU-nämnden fastslagit rörande kärnkraftens betydelse och att man därför bör påtala värdet av fossilfri energi och inte bara förnybar. Tack. Tack, och då går frågan över till statsminister. Varsågod. Tack så mycket, fru ålderspresident. Ja, det är ju centralt att Ukraina kan få det ekonomiska stöd som man behöver för att kunna upprätthålla statsapparaten också under den här fruktansvärda invasionen. Och där är direkt ekonomiskt finansiellt stöd från EU, från internationella finansiella institutioner och också andra länder helt centralt för att de ska kunna fortsätta upprätthålla motståndet mot Ryssland. Och där är de 9 miljarderna euro helt centrala i det. Och där är ju tanken att länder ska garantera de lånen och inte att det ska vara någon gemensam upplåning. Och vi diskuterade på några punkter just frågan om gemensam upplåning under mötet, och jag framförde den tydliga ståndpunkten som vi har i Sveriges riksdag kring detta. Vad gäller krigsbrott så är det helt centralt att de
som nu begår krigsbrott i Ukraina också ställs inför rätta. Och där vi ser fruktansvärda övergrepp på civila som är ett brott mot krigets lagar. Från svensk sida så ställer vi ju resurser till förfogande för den internationella brottmålsdomstolen. Det handlar dels om finansiella resurser men också personalresurser. Därutöver så har vi information till ukrainska flyktingar som kommer till Sverige att man här också kan anmäla krigsbrott som man har varit med om eller har bevittnat. Vad gäller livsmedel så jobbas ju intensivt med olika former av lösningar för att kunna ta ut livsmedel från Ukraina. Och det diskuteras både på FN-nivå och på europeisk nivå, både alla de möjligheter som finns, både land- och sjötransporter. Vad gäller kärnkraft så går det ju inte att få någon enighet om skrivningar av kärnkraft i EU eftersom det finns länder som är mycket kraftfulla motståndare kring detta. Men den svenska ståndpunkten är det ju inget tveksamhet om. Följdfråga till Jan Eriksson. Varsågod. Tack så mycket fru talman och jag tackar statsministern för svaren. Ja, när det gäller finansieringen av EU-stöd till Ukraina så är det ju lite oklart vad man egentligen menar. Och det här att medlemsstaterna ska garantera finansieringen, det ger ju inget riktigt svar på varifrån pengarna ska komma som Ukraina ska få i lån eller i bidrag. Och det verkar något oklart vilka medskick stats- och regeringscheferna har gjort. Och jag tycker det finns alla anledning att följa denna fråga noga framöver om inte statsministern har ytterligare någon möjlighet att förtydliga vad man egentligen menar här. När det gäller frågan om EUs energiförsörjning och kärnkraftens betydelse så kan jag väl egentligen bara konstatera att det är ett problem när en regering ska försvara en ståndpunkt som man egentligen inte delar. Och kanske hade det varit lättare för en moderat statsminister att stå upp för kärnkraftens betydelse i olika EU-sammanhang. Men jag får väl vara nöjd med att statsministern åtminstone framför detta med förnybar vid de tillfällen som detta är möjligt. Tack. Tack, statsministern. Varsågod. Tack så mycket. Ja, Jan Eriksson har stor tilltro till en moderat statsministers möjligheter att ändra den tyska inställningen till kärnkraft. Jag hoppas ju inte att det blir så, men om det blir så kommer jag önska lycka till. Och det finns ju annan anledning att följa hur det finansiella stödet till Ukraina kommer att utformas exakt från EU-nivå. Och det utgår jag från att man kommer att fortsätta att diskutera. Och de ståndpunkter som Sverige har i den frågan kommer naturligtvis förankras i riksdagen i sedvanlig ordning. Tack. Då går ordet för fråga till Mats Nordberg för Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ålderspresident och på många sätt är det egentligen samma fråga som en av föregående talares. Tack så mycket statsministern för återrapporten. I dessa dagar av krig i Europa är det mycket viktigt med ett samlat svar från Europas stater på den ryska aggressionen. Och även om det har uppvisats mycket enighet i stödet till Ukraina och kritiken mot Ryssland också är enig så finns det orosmoln. Bojkotterna av rysk gas och olja gör att det finns ökat behov av att producera mer energi inom Europa för att förhindra elbrist och skenande priser. Och i ljuset av detta har Tysklands massiva förtida kärnkraftsavveckling varit mycket olycklig. Den har starkt bidragit till den elbrist som påverkar elpriset även för svenska konsumenter, inklusive privata hushåll och industrier. Att dessutom fyra reaktorer har lagts ner i Sverige under socialdemokratiska regeringsinnehavet har naturligtvis inte gjort situationen lättare. Så fru ålderspresident, mycket av Tysklands el som tidigare tillverkades med kärnkraft, den tillverkas idag med rysk fossilt bränsle. Så därför undrar jag också om statsministern och för all del andra länder i rådet förde och för en dialog med Tyskland för att Tyskland, så som Belgien har gjort, ska stoppa nedläggningarna åtminstone tillfälligt som är följd av kriget i Ukraina. Sen så levererade Tyskland krigsmaterial i form av hjälmar till Ukraina och annat innan kriget bröt ut. Och medan svenska regeringen fortfarande hävdade att det skulle strida mot våra regler mot krigsmaterialexport. Efter det har både Tyskland och Sverige fortsatt att leverera. Men Tyskland har tyvärr blivit försenade i sina utlovade leveranser av tunga vapen. Därför undrar jag, som stridsfordonssystem till exempel, därför undrar jag om regeringen
och rådet försökte påverka Tyskland att så fort som möjligt leverera de här tyngre vapensystemen till Ukraina? Tack. Tack, statsministern. Varsågod. Fru ålderspresident, ja, jag uppskattar ju verkligen den nyfunna tydligheten kring Ryssland från Sverigedemokraterna och kan ju inte låta bli att påminna mig om att Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson så sent som veckan före kriget, den fullskaliga invasionen av ett demokratiskt grannland. Partiledaren Jimmy Åkesson kunde inte välja vem man tyckte mest om. President Putin eller president Biden. Men jag välkomnar det sena uppvaknandet också från Sverigedemokraterna. Det är synd att det krävdes ett fullskaligt krig i Europa innan Sverigedemokraterna vaknade upp och såg det som andra har sett så länge. Hur en tilltagande auktoritär regim förföljer, förtrycker oppositionella. Det säger något om Sverigedemokraternas ryggrad när det gäller demokrati. Vad gäller enskilda länder i EU:s val vad gäller energipolitik så är det väldigt tydligt att det är länder själva som bestämmer över sin energipolitik. Och det är någonting som också respekteras under de diskussionerna som är i EU. Med det sagt så ser jag ett stort behov av att snabbt bygga ut billig el i Sverige och såklart i andra delar av Europa också. Och där finns ju väldigt stort intresse från investerare att bygga ut billig el i Sverige. Och jag vill ju driva på för att detta ska ske snabbare än vad det gör idag. Tack. Följdfråga. Mats Nordberg, Sverigedemokraterna. Ja, tack så mycket. Vad det gäller synen på Ryssland och kopplat till min fråga om tysk kärnkraft så är det så vitt jag vet Socialdemokraterna och Miljöpartiet som styr Tyskland under den här nedläggningen av kärnkraft som skapar våra problem. Och det är också Tyskland som står för den här stora fossila importen ifrån Ryssland. Så att vad det gäller att man har velat upprätthålla relationen med Ryssland så ser vi ju att Socialdemokrater, för den delen även kristdemokrater i Tyskland, också har försökt att hålla en relation till Ryssland som inte har fungerat. Det erkänner jag gärna. Sen så hävdar statsministern att EU respekterar EU-ländernas energiproduktion och rätt att bestämma den själva. Men det är faktiskt inte alls så. Vi har haft enorma problem vad det gäller EU-kommissionens förslag om taxonomi att få arbeta med bioenergi. Och där har det ju verkligen varit svårt att övertala. Så vad gör regeringen nu då för att i behovet av mera lokal produktion vi åtminstone ska få lättare att tillverka bioenergi? Tack. Tack, statsministern. Varsågod. Fru ålderspresident, ja, Sverige driver ett intensivt lobbyarbete i EU för att få fler att se den potential som finns i den svenska skogen att kunna vara en del av den gröna klimatomställningen. Och så sent som för några veckor sedan så var EU-kommissionens ordförande i Sverige och jag tog med henne för att titta på där det produceras fjärrvärme här i Stockholm och hur det görs med biomassa och hur man sedan också utvecklar metoder att fånga in utsläppen därifrån så att det de facto kan bli en klimatpositiv anläggning. Det tror jag också har gjort visst intryck och vi såg ju nu i slutsatsen också att bioenergi tydligt fanns med bland de delarna som man såg var viktigt för en framtida energiförsörjning i EU. Men jag måste avsluta med att konstatera att Sverigedemokraterna har väldigt lite att säga nu om den inställning som man har och har haft till Ryssland. Det är värt att föra till protokollet. Då går ordet för fråga till Annika Karlsson för Centerpartiet. Varsågod. Fru ålderspresident. Wow. Visst är det häftigt? Ja. Tack, statsministern, för återrapporten. Kan ju ibland behöva påminna sig om att vi faktiskt har en kvinna som statsminister. Det är en kvinna. Det känns väldigt bra det här. Tryggt och bra. Även om vi inte alltid tycker samma sak i allting.
så noterade jag att statsministern också konstaterade kopplingar till bioenergin som hade varit uppe och diskuterats. Och vi har sagt många gånger från Centerpartiet att det är så viktigt att man gör rätt både på kort och på lång sikt. Det paketet som vi beslutar oss för att ta sikte på, att se till att göra en snabb omställning, har ju fått ytterligare kraft i och med det förvärrade säkerhetsläget med Rysslands invasion i Ukraina. Men det gäller ju att inte gå fel där och göra investeringar på fel saker. Både hantera det som måste göras, åtgärder åt snabbt för att minska beroendet av rysk olja och gas. Men också se till att det blir rätt saker som är rätt på lång sikt. Och då handlar det ju om de sakerna som går att göra snabbt. Inte något som ligger 5, 10, 15, 20, 25 år fram i tiden. Det lär inte hjälpa oss. Då är förhoppningsvis kriget i Ukraina slut för länge sedan. Och då är det ju det förnybara. Det är investeringar som står på kö med egna pengar för att göra de här. Men också att använda bioenergin. Och där har vi ju lite grann en konfliktlinje med resten av EU där man tycker att man bara ska låta skogen stå. Där vi har en svensk erfarenhet som säger att vi kan låta både använda skogen men också låta den fortsätta binda koldioxid. Och det gäller ju att övertyga dem om detta. Fanns det någon typ av den diskussionen som var upp nu vid det här tillfället, eller hur går vi vidare för att förflytta fram positionerna vad gäller det som är unikt och möjligt att använda här i Sverige? Statsministern, varsågod. Fru ålderspresident, tack så mycket för frågan också. Tack för att Centerpartiet är en så konstruktiv kraft i de här frågorna, att vi måste ställa om och använda det förnybara som vi har tillgång till här i vårt land. Svensk el producerad här på ett miljövänligt sätt. Och där är ju bioenergin en del av det. Nu var det ju så att vi hade lyckats få med bioenergi i slutsatserna redan före det här mötet. Så att vi hade lyckats med lobbyarbetet redan innan mötet. Så att det var inte en stor diskussion här. Däremot så hade vi en ganska lång diskussion om behovet av att snabba på tillståndsprocesser för att kunna bygga ut det förnybara. Och det är också en viktig fråga. För precis som Annika Karlsson tar upp, här finns ju investerare som verkligen väntar på att kunna få investera i billig el som kan produceras nu, snabbt kan byggas ut. Och där funderar också EU, kan man göra mer från EUs sida för att underlätta och skynda på tillståndsprocesser? Och det är naturligtvis en intressant diskussion att fortsätta, och de vill gärna se handling också. Följdfråga, Annika Karlsson, Centerpartiet. Varsågod. Fru ålderspresident, tack för svaret. Min följdfråga blir på ett helt annat område. Jag hade inte upp det på EU-nämnden inför, men jag vet ju att det finns diskussioner och finns också delar där man tittar på hur ska man följa upp det sexuella våldet. I krig så är en av de mer hemska metoder man använder är sexuellt våld. Med våldtäkter och övergrepp på olika sätt som drabbar kvinnorna såklart, drabbar även män, men det drabbar också familjer och drabbar en hel samhällsstruktur som får svårt att hämta sig efter det. Hus kan byggas upp, vägar kan göras om, men när en värderingsstruktur bryts samman på det sättet som det sker med det sexuella våldet så får det konsekvenser på mycket längre sikt. Och jag skulle bara vilja höra statsministern beskriva var någonstans finns den här frågan på agendan. På vilket sätt jobbar man redan nu för att samla in vittnesmål och bevis? Och hur kan man koordinera arbetet för att också straffa de som gör de här övergreppen? Statsministern, varsågod. Fru ålderspresident, Annika Karlsson tar upp en väldigt viktig fråga. Det sexuella våldet i kriget i Ukraina är avskyvärt. Och vi ser vittnesmål efter vittnesmål på att detta sker. Här är naturligtvis det som arbete som vi gör i Sverige är en del. Och där är det viktigt att alla länder som tar emot ukrainska flyktingar verkligen tar det här på allvar. I Sverige så ger vi ju information till kvinnor som kommer till Sverige att man kan anmäla olika former av krigsbrott, att man kan göra det här i Sverige. Och finns naturligtvis också struktur i Sverige för att ta hand om kvinnor som har blivit våldtagna. Här är det humanitära stödet i Ukraina helt centralt så att de kvinnor som är kvar i Ukraina kan få stöd i sitt utsatta läge. Men givetvis också att de förövarna ställs till svar, blir dömda och fängslade för de brott som de har begått.
Tack. Då går ordet för fråga till Ilona Szatmári Waldau, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru ålderspresident, och tack statsministern för återrapporten. När bristen på livsmedel diskuteras så är det främst bristen på spannmål och brist på konstgödsel, eftersom Ukraina och Ryssland normalt är stora exportörer av både spannmål och konstgödsel. Skördar världen över hotas av bristen och av de höga priserna på konstgödsel. Men konstgödsel är ju då negativt för miljön, både på grund av sitt innehåll men också på grund av en överanvändning. Den bidrar till övergödning av våra vattendrag. Den är en klimatbov vid tillverkningen och genom att kvävet ger upphov till utsläpp av växthusgasen lustgas. Konstgödsel tros också vara det som ligger bakom massdöden av insekter. Brister på konstgödsel borde ju därför innebära att ansträngningar görs för att hitta andra och mer miljö- och klimatvänliga sätt att göda åkrar än via industriellt framställt konstgödsel. Om utsläppen av lustgas via konstgödsel minskar så bidrar ju det också till att unionen lättare kan nå sina mål om att minska utsläppen i Fit for 55. Och rådet har ju i sina slutsatser konstaterat att bristen på konstgödsel innebär att det krävs mer insatser för att uppmuntra en mer effektiv användning av och alternativ till gödselmedel. Och därför vill jag fråga statsministern om insatserna innebär att EU kommer att sträva mot att ställa om till en mer miljö- och klimatvänligt sätt att gödsla världens åkrar, och hur diskussionerna gick här för hur vi löser framtidens gödselklimat. Eller konstgödslet riskerar ju också att inte kunna tillverkas framöver på grund av brist på råvaror, så vi måste ställa om, och det är ju viktigt för hela världens livsmedelsförsörjning att vi lyckas med det. Tack. Statsministern, varsågod. Fru ålderspresident, ja, Ilona Szatmári Waldau sätter ju verkligen fingret på de möjligheter som också skapas när man tvingas tänka i nya banor och ställa om. Därför är det klart, på samma sätt som det här fruktansvärda kriget gör att det blir uppenbart att vi kan inte vara så beroende av de fossila bränslena från Ryssland, och det är därför nu också sker en skyndsam omställning mot andra energislag, och att vi ska kunna ha mer av miljövänliga egenproducerad energi. Så sätter det här också fingret på vårt beroende av importerat konstgödsel från Ryssland för att tillverka konstgödsel. Och här sker naturligtvis en utveckling nu där både företag och forskare ju nu får extra energi i att försöka hitta alternativ till de traditionella konstgödseln. Jag hade önskat att det hade varit en större diskussion om detta på mötet. Det var det inte, men här finns ju all anledning att fundera på vad ytterligare kan vi göra för att påskynda produktion av och utveckling av alternativa gödningsmedel. Från svensk sida har vi under lång tid drivit på och särskilt subventionerat och stöttat olika former av ekologisk odling, och där ju vilken typ av gödningsmedel man har är en del av det. Men här tror jag säkert att det finns ytterligare insatser som går att göra på det här området. Följdfråga, Ilona Szatmári Waldau. Varsågod. Tack så mycket för svaret. Jag vill gå över till en annan fråga också. Det är ju otroligt glädjande och positivt att rådet nu är tydlig i sitt stöd till Ukraina. Både det humanitära stödet och det övriga stödet, och att man också nu har infört fler sanktioner. Och det är också glädjande att man ställer sig bakom ett stopp av import av rysk olja. Men det är också ett misslyckande att vissa länder kan få ett undantag för det som transporteras via rörledning. Och jag undrar om statsministern bedömer att diskussionen nu är avslutad. Går det att komma längre i oljefrågan? Och också, hur går det med förhandlingarna om att även gas ska ingå i sanktionerna mot Ryssland? För så länge det finns länder som har undantag och så länge länder köper gas så fortsätter vi att bekosta kriget. En fråga är i vilken mån vi kan förmå fler länder att införa sanktioner mot Ryssland. Till exempel för rådet diskussioner med Indien och Kina, som ju nämns som nya köpare av den ryska oljan. Statsministern, varsågod. Fru ålderspresident, tack för frågan.
Det var en väldigt långa och svåra diskussioner för att komma fram till det här paketet. Så jag säger, det är en stor framgång att vi kom så här långt. Man säger, vad gäller sanktioner, de lägst hängande frukterna är ju så att säga redan tagna. Det har ju kommit med oerhört hårda sanktioner och vi påverkas ju alla naturligtvis av det som händer i Ukraina. Men här behöver vi också naturligtvis se att olika länder är olika beroende av den ryska oljan och av den ryska gasen och har olika möjligheter att ställa om. Och det är klart att för länder som inte har egna hamnar men har oljeledningar så är det svårare att ställa om än för andra. Jag tycker det är bra att vi kom så här långt, även om vi från svensk sida naturligtvis gärna hade kommit längre. Likadant gäller naturligtvis den ryska gasen. En del länder är ytterst beroende av den ryska gasen för sin energiförsörjning men jobbar nu väldigt hårt för att så snabbt det bara går ställa om. Tack. Då går ordet för nästa fråga till Sofia Damm för Kristdemokraterna. Varsågod. Tack fru ålderspresident och tack statsministern för dragningen. Det har gått över 3 månader sedan Putin så brutalt raserade den världsordning som vi vant oss vid. 3 månader sedan de strukturer som uppstod efter andra världskriget för att vi skulle få leva i fred och frihet slog sönder. Och i 3 månader så har nu modiga ukrainare kämpat för sina liv, för sin frihet och för allas vår frihet. Och EU har, precis som har nämnts här tidigare, visat ledarskap och en enad front på ett sätt som förvånat oss alla. Säkerligen också Vladimir Putin. Och det är så nu det 6:e sanktionspaketet som EUs ledare enats om. Men denna gång satt det långt innan att komma överens. Det är naturligtvis enklare att resolut fatta gemensamma beslut som får stora konsekvenser för Ryssland, men inte för oss själva. Och den punkten är förbi. Men om man menar allvar med att tömma Putins krigskassa så måste sanktioner till som också slår hårt mot oss själva. Att göra sig oberoende av den ryska olja och gasen är ett område som kommer att slå hårt mot enskilda medlemsländer. Och Europa borde givet liksom, läget totalt isolera Ryssland, men man kom, precis som har nämnts här tidigare, så långt som var möjligt utifrån de förutsättningar som fanns. Men nu kommer det signaler att Ungern vill göra ändringar i det överenskomna dokumentet. Det här rör dock inte oljan utan rör specifikt sanktioner som slår mot den rysk-ortodoxa patriarken som tydligt tagit Putins sida i kriget. I alla fall offentligt är det så. Vilka möjligheter har Ungern att i detta skede förändra ett redan överenskommet sanktionspaket där en rejäl eftergift redan är gjord till Ungern i och med att olja från pipelines i detta skede faktiskt är undantaget i överenskommelsen? Och hur ser statsministern på den kommande processen med för fortsatt enighet och fortsatt skarpa sanktioner, även om den lågt hängande frukten, precis som har nämnts, är tagen, men vi måste högre upp. Tack så mycket. Statsministern, varsågod. Fru ålderspresident, det är en viktig fråga. Jag tänker att vi fattade snabbt beslut om betydligt större sanktioner än vad vi någonsin tidigare har gjort. Men det är klart att i takt med att kriget utvecklas och vi ser den ryska brutaliteten, hur man helt frångår krigets lagar, ger sig på civil infrastruktur. Vi har ju sett massgravar, massförstörelse, massvåldtäkter. Då är det klart att möjligheterna att gå vidare med ytterligare sanktionspaket har naturligtvis påverkats. Det är också det som har gjort att vi har kunnat få igenom ett sånt här beslut. Det är ju en överenskommelse som har gjort mellan stats- och regeringscheferna. Detaljerna av det kommer ju nu att diskuteras i andra fora. Men det här var ju en överenskommelse som vi har tecknat. Jag utgår från att alla länder står bakom den. Och att det är min utgångspunkt naturligtvis att det här ska lösa ut sig. Och här fanns ju, vad jag bedömde, inga frågetecken kring vad som gällde. Men det är klart, alla detaljer ska sättas. Det är ju så med sanktionerna att vi behöver vara eniga. Så det krävs ju enhällighet för att fatta beslut om sanktioner. Men då är det naturligtvis viktigt att det också läggs politisk press så att man kan stå upp för det som vi har kommit överens om. Följdfråga, Sofia Damm, varsågod. Ja, tack ålderspresidenten och tack statsministern för svaret. EUs agerande visar vi i Ryssland bygger naturligtvis på
enighet även om medlemsstater också har utrymme att gå vidare både i stöd till Ukraina med vapen och humanitärt stöd, men också när det gäller åtgärder för att stoppa beroendet på energiområdet. Nu får vi se vilket Rysslands nästa drag blir i frågan om oljan, om Putin säljer till andra intressenter. Så har vi ju inte lyckats med det centrala här, att tömma krigskassan. Och därför vill jag följa upp med en fråga hur statsministern tycker att man bör agera nu för att säkerställa att en viktig åtgärd inte blir fullkomligt verkningslös. Tack. Statsministern, varsågod. Fru ålderspresident, men självklart är det så att när vi blockerar exporten av olja från Ryssland så efter en tids omställning så finns ju risken naturligtvis att, även om bedömningen är att det kommer ju påverka här och nu, så finns naturligtvis en risk att Ryssland söker efter andra vägar för sin export. Här är det viktigt med en dialog med andra länder kring de här frågorna, och det är någonting som vi naturligtvis också för i många olika fora och på många olika nivåer. Och överhuvudtaget så är det viktigt att ha nära dialog med andra länder i den här situationen för att tydliggöra vilket land är det som står bakom de problem som många människor i världen nu stöter på med högre priser på en lång rad produkter, och att det finns en enkel lösning på detta. Nämligen att Ryssland upphör med sitt illegala aggression i Ukraina. Då går ordet för fråga till Maria Nilsson för Liberalerna. Varsågod. Tack. Tack fru ålderspresident. Tack till statsministern. Jag vill också börja med att tacka för det besked som kom idag om ett fjärde stödpaket med vapenleveranser till den ukrainska försvarsmakten. Det är ju på alla sätt ett oerhört välkommet besked, och likaså det initiativ som statsministern tog tillsammans med den polska motsvarigheten om en givarkonferens. Igår så pratade jag med min goda vän sedan 20 år tillbaka, Tanja. Hon är internflyktning just nu i Lviv oblast. Hennes hus i Irpin är totalt förstört av ryska missiler. Det här är andra gången hon och hennes familj flyr. De flydde från Krim 2014. Det är välkommet med de ekonomiska stöd som nu utlovas till Ukraina. Men statsministern, det är långt mellan förhandlingsborden i Bryssel, Stockholm och det totalt utblåsta huset i Irpin. Så hur säkerställer man att pengarna faktiskt når Tanja, Andrei, når alla andra som behöver pengarna här och nu för återuppbyggnad av sina livsverk, sina hus, sina hem? Och för det andra, statsministern, vi hörde Volodymyr Zelensky den 8 maj mot bakgrund av Borodjanka säga finally again. När ska vi säga finally again? Så min andra fråga, statsministern, det är: vad är planen framåt för EU? Tack. Statsministern, varsågod. Fru ålderspresident, det är naturligtvis viktigt att det stöd som ges till Ukraina också hamnar hela vägen fram. Och där kan jag konstatera att det som president Zelensky och premiärminister Shmyhal säger till mig när jag pratar med dem, det är ju oerhört centralt att vi fortsätter att skicka vapen till Ukraina. Och därför är jag ju väldigt stolt att vi i Sverige kan göra det ytterligare, och att det finns en så bred enighet i Sveriges riksdag om att det är rätt väg att göra, rätt sak att göra och rätt väg att gå framåt.
Vi har också från svensk sida skickat direkt finansiellt stöd till Ukraina, där det finns ett konto på den ukrainska centralbanken där man kan sätta in pengar. Och det har vi också gjort här från svensk sida, och där det också har funnits ett väldigt brett stöd för det i riksdagen. Och här är det då de 9 miljarderna euro som vi är överens om att stötta Ukraina med. Det är viktigt att det nu snabbt förhandlas fram så att de pengarna snabbt kan hamna direkt i den ukrainska statsbudgeten, för att därifrån då gå till stöd till alla människor i Ukraina som behöver stöd för sin överlevnad och för sin återuppbyggnad. Därutöver finns ju då det humanitära stödet som också går direkt till människor i Ukraina. Vad gäller återuppbyggnaden, och där det kommer ju vara ett oerhört stort arbete, och också viktigt att inte vänta för länge innan man påbörjar återuppbyggnaden, så kommer det kräva noggrann planering och också noga koordinering, för att det är många aktörer som kommer att vara involverade i detta. Och där hade vi den första sån diskussion nu på toppmötet, men det är en diskussion som kommer att behöva fortsätta. Det kräver en snabb organisering så att alla de aktörerna, både EU, enskilda länder, de internationella finansiella organisationerna, FN, att det, och privata företag kommer naturligtvis också vilja vara involverade i detta, att detta organiseras på ett sådant sätt att det blir så effektivt som möjligt och kan gå så fort som möjligt. Följdfråga, Maria Nilsson. Tack så mycket, fru ålderspresident, och tack till statsministern för svaret. Jag vill avsluta med två uppmaningar till statsministern. Det ena är att Sverige agerar i det här arbetet med återuppbyggnaden, inte väntar utan, som statsministern sa, faktiskt tar ledningen inom EU-samarbetet. Att vi också, precis som statsministern nämnde, det man önskar, det är vapen. För det första, vapen för det andra och vapen för det tredje. Låt det inte stanna vid ett fjärde stödpaket med vapen, utan även ett femte på ett bilateralt plan naturligtvis, men även genom EU. Och avslutningsvis så skulle jag verkligen vilja uppmana Magdalena Andersson att åka till Kiev. Att göra Kaja Kallas, Sanna Marin sällskap i ett tecken att på plats visa solidaritet med det ukrainska folket. Tack. Statsministern, varsågod. Fru ålderspresident, ja, vi kommer naturligtvis vara en kraft som driver på återuppbyggnadsarbetet. Och jag tog ju också upp några av de svenska utgångspunkterna, hur vi tänker oss att det är viktigt när man lägger upp återuppbyggnadsarbetet. Dels att det sker samordnat och koordinerat så att det inte blir ett kaos, vilket det lätt skulle kunna bli. Att det är transparent, att det är transparent så sätt att det inte riskerar att bli korruption inblandad i detta. Men också att det är tydliga krav på reformering av Ukraina i samband med det här stödet, så att Ukraina verkligen kan ta tydliga steg närmare det EU-medlemskap som de ju längtar efter. Så att sammantaget tror jag att det här återuppbyggnadsprogrammet, väl organiserat, verkligen kan bygga upp Ukraina igen samtidigt som det genomförs reformer som tar Ukraina närmare den europeiska unionen. Då går ordet för fråga till Maria Färm för Miljöpartiet. Varsågod. Fru ålderspresident. Jag vill börja med att tacka statsministern för återrapporten. Vi lever i en allt mer allvarlig tid som en följd av Rysslands aggression mot Ukraina, och det innebär ju såklart ett intensivt arbete eftersom EUs åtgärder behöver fortsätta, och de behöver fortsätta vara tydliga och kraftfulla. Vi behöver fortsätta stötta Ukraina, och vi behöver fortsätta rikta fler sanktioner mot Ryssland. Det nya sanktionspaketet innehåller ju bland annat ett embargo mot rysk olja, men med kraftiga undantag och kryphål för flera länder. Det presenterades för en månad sedan och har sedan förhandlats med ett antal länder, eller med länder under tiden. Och under den tiden som det har förhandlats så har EU köpt olja av Ryssland för 8,4 miljarder euro. Vilket är lite intressant med tanke på att vi precis kommit överens om att stötta Ukraina med 9 miljarder euro. Och det är inte hållbart att fortsätta på det sättet. Det är blodspengar från EUs ficka som går direkt in i Putins krigskassa. Och först vid årsskiftet så ska ju 90% av all import av råolja vara slut. Och att vänta 6 månader, det är ju att fortsätta finansiera Putins invasionskrig med 6 månader.
Det riskerar också under tiden att ge utrymme för spekulation, uppköp av reserver och ytterligare prisökningar som en följd av det. Jag undrar därför ifall regeringen kommer att agera för att snabbare stoppa importen av rysk olja. Statsministern, varsågod. Fru ålderspresident, ja, Sverige har ju varit väldigt tydliga i diskussionerna om alla sanktionspaket, men även om det här sanktionspaketet, där vi har drivit på för väldigt kraftfulla sanktioner. Och det är ingen hemlighet att vi från svensk sida gärna hade sett ett totalstopp av import av den ryska oljan. Men för att vi ska nå en enighet inom EU och att det verkligen ska vara verkningsfullt, ja, det kräver ju då att vi kan fatta beslut i enighet. Och mot bakgrund av att vissa länder har motsatt sig detta så är naturligtvis resultatet som alltid i internationella sammanhang en kompromiss. Då är frågan när man har gjort kompromissen, är glaset halvfullt eller är det halvtomt? Och då måste jag ändå säga att det är ett oerhört kraftigt sanktionspaket som vi kunde komma överens om nu i veckan. Och det är ju mycket omfattande inkomster som annars hade gått till Ryssland nu inte kommer komma den ryska kreditkassan till del. Så det är klart att det är en stor framgång, även om jag inte sticker under stol med att jag gärna, precis som Maria Färm, hade sett ett totalt stopp av den ryska oljan. Följdfråga, Maria Färm, varsågod. Fru ålderspresident, tack för svaret. Och självklart så är det ju ett steg framåt jämfört med utgångspunkten, så att säga. Det är oerhört tydligt att det mest säkerhetsmässigt och miljömässigt hållbara är det förnybara, precis som statsministern har varit inne på. Det är inte hållbart att fortsätta importera fossila bränslen från auktoritära regimer som kan använda det som påtryckningsmedel generellt. Samtidigt så menar ju många länder nu att det här sjätte sanktionspaketet kommer bli det sista. Och att det inte ens är värt att försöka eftersom det är så svårt att få med Ungern nu. Miljöpartiet tycker inte att det kan accepteras. Importen av rysk gas till EU måste stoppas. Och jag undrar därför om regeringen kommer att verka för detta nu framåt. Det skulle ju vara ett välkommet besked, inte minst nu under Stockholm plus 50, när den enda miljönyheten hittills har varit stora nedskärningar i klimatbiståndet. Statsministern, varsågod. Fru ålderspresident, det är ingen hemlighet att vi som svensk sida är öppna för ytterligare sanktioner mot Ryssland, inklusive gasen. Men jag kan konstatera att flera länder i EU är helt beroende av den ryska gasen och inte har varit lika förutseende som man skulle ha kunnat vara. Här är det ju bra i Sverige att vi ligger långt framme i klimatomställningen och inte minst tack vare att Miljöpartiet har varit en aktiv röst och också ett aktivt parti i regeringen under många år för att driva på Sverige så att vi ligger långt framme när det gäller en lång rad olika miljö- och klimatfrågor. Och det är en väg som vi naturligtvis behöver fortsätta. Det som är bra nu är att fler ser att vi kan inte fortsätta vara så här beroende av de fossila bränslena. Och att det nu finns ett stort engagemang för att göra sig oberoende av Ryssland och den importerade oljan och gasen. Då går ordet för fråga till Pyry Niemi för Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru ålderspresident, och tack statsministern för både en gedigen dragning och ett starkt ledarskap under den här fruktansvärda tiden för det ukrainska folket, men också naturligtvis den väldigt hårda belastningen på den europeiska gemenskapen som vi ändå har sett prov på har fungerat synnerligen väl. Och jag är väldigt tacksam för att vi nu också lyckades få till stånd det här sjätte sanktionspaketet. Det visar ju på att vi när det är en kris faktiskt kan enas otroligt starkt i den gemensamma EU-familjen. Vi såg det under pandemin, vi har sett det nu och vi kommer säkert att se det även i framtiden. Med detta sagt, Maria Färm var lite grann inne på det, jag följer på frågan. Vilka möjligheter ser statsministern i att
även i fortsättningen kunna få fram kanske ytterligare sanktionspaket. För att vi tror väl, precis som statsministern var inne på, att vi i Sverige står bakom det här. Men det är nog helt nödvändigt att det kommer till ytterligare hårda restriktioner mot Ryssland, inte minst i form av att minska importen av gasen. För det är det som kommer vara, tror jag, den sista biten som leder till att det här blir väldigt, väldigt besvärligt för Putin. Så min fråga är, hur ser statsministern på rådande läge? Finns det förutsättningar för att kunna få till ett ytterligare sanktionspaket? Statsministern, varsågod. Fru ålderspresident, jag tror en förutsättning för att komma åt den ryska gasen är att fler länder hinner komma längre i att hitta alternativa leverantörer än just Ryssland vad gäller gas. Och där pågår ju ett arbete där flera länder ju verkligen vill så fort som möjligt att kunna hitta andra leverantörer. Men om jag ska vara ärlig så finns det ju en risk att det kommer att ta lite tid. Från svensk sida är vi naturligtvis öppna för ytterligare paket. Men med det sagt, det är klart att det paket som vi beslutade om nu i veckan, där ju den absolut största delen av den ryska oljan kommer att stoppas, så kommer det att påverka och skada den ryska ekonomin. Och där förhoppningen med det är att president Putin ska ta sitt förnuft i fånga och göra det som är det enda rätta, nämligen att ta hem sina soldater och låta Ukraina leva i den fred och frihet som de förtjänar. Följdfråga, Pyry Niemi. Tack, fru ålderspresident, och tack statsministern för ett bra svar. Jag är också naturligtvis väldigt glad att EU har samlats kring att kunna bidra med så pass mycket pengar till återuppbyggnaden. Och vi är också naturligtvis väldigt glada och stolta över den givarkonferens som anordnas av den svenska regeringen och den polska. Men vi ser också i slutsatserna att EU nu kommer också att bidra till att stärka samarbetet med Västra Balkan och även Georgien och Moldavien, inte minst när det gäller energiförsörjning men säkert också andra frågeställningar. Vilka möjligheter ser statsministern i att förstärka EUs närvaro nu när Ryssland säkerligen i sitt narrativ försöker påverka Västra Balkan och även Georgien och Moldavien med olika påtryckningsmetoder? Hur starkt är EU i det här sammanhanget och vilka möjligheter finns det? Statsministern, varsågod. Ja, tack fru ålderspresident. Pyry Niemi tar upp en väldigt viktig fråga. Och här är ju också Sverige ett av de länderna som har drivit på för östliga partnerskapet. Nämligen att EU ska ha en nära samverkan med länderna längs vår östra gräns. Och det är naturligtvis också länderna på Balkan är helt centrala. De ligger i vårt närområde och vi ska ha ett nära samarbete med dem. Och det är ju en fråga som diskuteras en del på mötet och jag är säker på kommer diskuteras med än mer på mötet i juni. Utifrån den rådande situationen, hur ska vi på olika sätt kunna förstärka vårt samarbete och komma närmare andra länder i vårt närområde som naturligtvis, precis som vi i Sverige, konstaterat att vi hade en granne som var beredd att genomföra en fullskalig, olaglig invasion av ett fredligt och demokratiskt grannland. Det är klart att den situationen behöver vi andra länder ytterligare närma oss varandra. Ja, och då har vi inga ytterligare frågeställare och då får jag tacka statsministern och de deltagande ledamöterna.